Torbjörn Sassersson är en 48-årig entreprenör från Stockholm. Han har varit något av en pionjär inom IT-området och har både initierat och deltagit i en rad olika projekt på webben. Idag driver han Sasser Media Lab och jobbar med ryktesantering på internet. Vi träffar honom för att prata om News Voice, en nättidning han startade 2011 som tar upp brännande, aktuella och kontroversiella nyheter. Det började med att jag kände att de artiklar jag ville läsa på svenska, de fanns inte. Utan jag hittade dem i utländska media. Och jag har alltid upplevt länge att artiklarna som publiceras i svenska media är... De är tillrättalagda på olika sätt. Och man upprepar på något sätt samma stories år efter år. Det känns som att det går runt bara. Och då startade jag en blogg på wordpress.com, och sen så köpte jag en domän, och sen så kallade jag den bloggen för Torbjörn Sassersson News. Och sen kände jag att när jag vill lyfta till en ny nivå, så och då startade jag News Voice och skaffade utgivningsbevis och så vidare, så att det var mer en riktig nättidning. Jag tror att det är formatet, alltså det är just att det är en artiklar som folk längtar efter att få läsa. Jag riktar mig till människor som tänker mycket och på samhället och så vidare. Och sen formatet menar jag också utseendet, alltså att det är avsiktligt att det ska se ut som ett större media egentligen än vad det är. Det får inte avskräcka läsarna. Ingen svart bakgrund bakom tidningen. Ingen negativ text. Alltså, förstår jag menar. Och påminna om någonting som är mainstream. Så att man inte ryggar tillbaks det första man gör när man ser sajten. Så nu ser det ut som en vanlig kvällstidning eller någonting. Och det var syftet. Så jag har spanat på DN, svenska, New York Times, LA Times, för att hitta en grafiskt trevlig profil. Det kan handla om vetenskap, det kan handla om kontroversiella saker som man marginaliserar i andra medier. Det lyfter jag fram och gör mer rumsrent, eftersom jag anser att det ska vara rumsrent med en viss typ av forskning. Och sen så, det kan handla om... Jag kan väl ta med det. Alltså samhällsfrågor, maktstrukturer, hur är Sverige funtat? Hur funkar det i Sverige i förhållande till andra nationer? Varför är det så speciellt i Sverige? För att det är väldigt inboxat här, tycker jag. Jag ser som min roll att få människor mer engagerade i allt som har med vårt liv att göra, alltså vårt samhälle att göra. Så att de slutar att invänta vad en myndighet ska säga eller en politiker ska säga eller någonting sånt. Ta mer kontroll över sin egna liv. Ja, det handlar till exempel om nyheter som handlar just om läkemedelsbranschens hänsynslösa marknadsföring av kemiska preparat som de kallar läkemedel. Alltså att få gräva i det har varit väldigt omvälvande och se hur dåligt läget är. Vad är det du har upptäckt? Jag har upptäckt som många andra att det handlar bara om pengar i princip. Alltså man hittar på sjukdomar som inte finns. Man tar fram kemiska preparat som man kallar läkemedel som ger biverkningar. Och biverkningarna kallar man sjukdomar som man sen ska medicinera för eller emot. Och det tar aldrig slut. Liksom. Vad är det du har fått mest reaktioner på från dina läsare? Vilka ämnen och vilka... Ja, jag skrev en artikel med en lite tillspetsad rubrik som handlar om tvångsvaccination. Och den rubriken och den artikeln handlar om att Sverige tar steg mot tvångsvaccinering. Det var oerhört mycket reaktion.
Och då, då införde jag en namnlista där man kunde då protestera mot den utvecklingen. Och bara på några dygn så var det 7000 som hade signerat med sitt namn och ville säga nej till det. Hur ser utvecklingen ut nu för News Voice? Utvecklingen, alltså det är växtverk. Alltså jag skulle kunna få det här att växa om jag hade möjlighet till det, men det är svårt. Alltså, News Voice är i grund och botten en ideell satsning, en ideell investering. Och det är få som har tiden och orken att på samma premisser som jag bygga upp det. Så att den utvecklas långsamt. Jag försöker hela tiden hitta nya skribenter som är villiga att skriva unikt för News Voice. Alltså jag anser att jag går med strömmen, den nya strömmen. Den där strömmen du pratar om, folk börjar att tänka själva. Så jag upplever inget motstånd på det sättet. Jag upplever det inte ensamt, för jag känner att det är många läsare. Jag får mycket mejl, jag har träffat många människor, byggt ett stort nätverk. Det enda som bär emot är det ekonomiska, att man måste göra allting själv. Det finns inga pengar att tjäna på det här, förutom, vill jag säga, det finns några som betalar frivilliga prenumerationsavgifter och deras stöd är enormt viktigt för att det är uppmuntrande. Jag tror att, eller jag vet det, att inom etablerade media så är man oroad för den här utvecklingen. Man ser på den här bloggosfärens utveckling med både med avundsjuka och rädsla. De säger det själva, jag har hört dem säga det, de har sagt det på paneldebatter. De erkänner att de mest insatta är bloggarna idag. Det är inte journalisterna som ska byta ämne hela tiden och skriva snabbt någonting, utan det är sakkunniga bloggare. De är överlägsna när det gäller sakkunskap. Och de är snabba. De får ut sina tankar väldigt snabbt. De är inte beroende av annonsörer, ingenting sånt. De är inte beroende av en policy som en redaktion har. Så att det nya medielandskapet tror jag kommer bestå av en bloggosfär som är lika stark eller till och med starkare än traditionella media. Och i slutändan är det som är sant som vinner. Och idag leder, tycker jag, bloggosfären i stor utsträckning när det gäller att beskriva verkligheten på ett intressant sätt.